Vet ni vad en kompis sa till mig? Nej. En regissör jag jobbade med i Norrland, där jag var teatermusiker. Han satte fingret i bröstet på mig och sa, Thomas, du måste sluta waila och tveka på om du ska skriva musik eller bli musiker eller något annat. Va? Gör så här. Ge det 10 år. Sen kan du bli lärare eller vad som helst. Men ge det 10 år. Lyckas eller ta det inte så förbannat personligt om det går åt skogen. Det var väldigt bra sagt, för så gjorde jag. Efter 3 år var jag övertygad om att jag skulle fortsätta. Idag gästas vi av fantastiska kompositören Thomas Lindahl. Vi pratar om resor som öppnar upp för skapandet, om vikten av begränsningar för att vara kreativ och varför fler vuxna borde se och höra mer barnkultur. Du lyssnar på Skapa till 100 med mig Frida Andersson och med mig Maja Sönnerbo. Häng med! Skapa till 100. Skapa till 100. Hallå där! Hej Thomas, vad trevligt att träffa dig. Detsamma, detsamma. Här är min vackra studio. Ja, det var väldigt fint där. Vet du, det roliga var att jag tyckte att du såg bekant ut. Och sen såg jag att du har jobbat på Kulturama lite också. All right, har du varit lärare där? Jag har haft låtskrivar, kvällskurser. Ah, jag har ett ämne som jag hittade på själv där faktiskt. Som jag skapade, så filmmusik. Det pågick i 10 år och det blev till sist en obligatorisk kurs, vilket inte alls var min mening. Och det var inte speciellt bra att det blev det. Så för 2 år sedan slutade jag där. Men vadå, varför var det inte bra? För att det var, tog för mycket tid från din andra knäck? Eller? Undervisning, det är så stimulerande när det är stimulerande. Men det är också, it eats you up. Alltså. Det tar så mycket tid. Ja, nej, men välkommen Thomas. Tack, tack. Kul att vara här. Ja, vi brukar ju börja podden med att hisspitcha våra gäster så att folk är med på banan och vet lite mer om dig kanske. Och sen ska vi gräva djupare utifrån det. För att höra. Yes. I mer än 40 år har han skapat musikteater, operor och musik för film och tv. Du har antagligen hört Thomas Lindahls melodier och ljudvärdar i Wallander, Jönssonligan, Herr von Hanken eller Pistvakt. Han har också tonsatt mycket poesi, nu senast den finska poeten Eva Kilpi. Dessutom har han komponerat massor av musik till barnproduktioner. Från operor som Alice i Underlandet och Karlsson på taket till odödliga tv-klassiker som Dårfinkar och Dönickar, Pip Larssons och en rad julkalendrar på SVT. Mest älskad av dem alla är nog Sunes jul. Ja. Varmt välkommen till Skapa till 100, Thomas Lindahl! Välkommen! Hur kändes det där? Ja, det är kul. 40, alltså jag hoppar ju till varje gång jag hör det där talet. Jag tyckte jag började igår ungefär. Men hur kände du? Vi brukar alltid börja med någon sorts kreativ incheckning. Om du skulle uppskatta var du befinner dig nu på en skala från 1 till 100. Var ligger du kreativt? 87 tror jag. 87,5. Yeah, så där är jag väldigt taggad. Men de här 13% ovanpå är de här pandemiprocenten som gör att det är så långt till premiär. Och nej, jag är nog väldigt på det just nu. Jag har liksom bytt fokus och bytt tonspråk rätt mycket precis. Mm. Så att, och det har varit rätt krävande liksom, arbetsmässigt kan man säga. Har du bestämt dig för dig själv att byta? Ja, det är en beställning som jag har hållit på att skriva ett tag för just Eva Kilpis dikter och Linnea Andreasson på sång och Stockholms saxofonkvartett. Som jag kände att man nådde liksom vägs ände på något sätt i det språk jag hade. Och det händer då och då att man kommer till punkter då man liksom, nej, det här, det duger inte faktiskt. Alltså det känns för safe. Mm. Man måste gå vidare. Mm. Så att det där är, om man är inspirerad nog för det så är det väldigt roligt. Men är det det som gör, tänker du, att du ligger som väldigt... Jag tänker att 87,5 där, det är ju ganska högt jämfört med andra gäster som har varit här. Är det liksom då att du har, att du har liksom fått utmana dig själv som gör att du också känner dig inspirerad? Ja, det är väldigt roligt.
till saken hör att man blir ju lite konstig av att skriva musik. Det här vet ni bägge två, när man skriver text om. Man blir lite konstig. På vilket sätt menar du? Jo, alltså jag har en kompis som är tonsättare som vars fru, när han slutade skriva musik så sa han, nu är du egentligen normal, nu kan man ju prata. För varje dag han kom ut ur sin ateljé eller studio så stod ögonen på skaft och liksom det här stora projekten som han höll på med, de här jättelika operorna, skulle alltid bli bra, va? Och det är en jävla utmaning rent ut sagt. Alltså det. Och om man är först på alltihop, man är i princip produktionens chef, den kostar miljoner att sätta upp, vi vill helst att det ska gå jättebra, vi vill helst att det ska vara genialt, och det är det sällan. Alltså den utmaningen är man ensam med, och man får inte betalt för den heller dessutom, riktigt fullt upp. Så att, det är tufft och roligt. Du nämnde ju här ditt senaste projekt med Eva Kilpis poesi som du har jobbat med på sista tiden. Ja. Vi vill ju gärna liksom gräva lite på djupet hur du gör när du komponerar. Så vi tänkte vi kanske kan ta det liksom som exempel. Sen vill du berätta lite om det projektet och hur det kom till. Det var en sån här typisk dag där man tar en hel dag på biblioteket och läser poesi och sånt där och letar texter och dramer och vad ska jag göra om 5 år och sådär. Har jag någon bra idé och sådär. Och det slutar oftast på lyrikavdelningen. Jag är väl förtjust i poesi. Så det är inte så svårt för mig att sätta mig där 4 timmar liksom och läsa. Men så finns det olika poeter. Och man slår upp böckerna och så plötsligt så snubblar man över dikter som sjunger för en. Som har sången liksom på något sätt i sig, va? Och de kan vara hur ojämna som helst i versmått och hopplösa. Det är inte några rimdikter. Det kan också vara väldigt gamla dikter. För några år sedan hittade jag Percy Shelley, Busey Shelley och Mary Shelley och skrev Twilight Songs för Västerås symfonietta. Och det var samma sak där. Plötsligt så snubblar man över poesi som är så vacker. Eller det behöver inte vara vackert, men i det fallet var det vackert. Kilpi är något annat. Hon är ju en ikon egentligen från 70-talet väldigt mycket. Och jag kommer ihåg när jag var på 70-talet, framförallt mina kvinnliga kompisar älskade Eva Kilpi. Jag var lite sådär, ja. Men och sen när jag läser henne nu så känner jag, wow, det här är ju dörrbra. Det här är jättebra och levande. Och då får man börja leta i dikterna. Så har jag tagit fram 10 dikter tror jag är tonsatta. Och så instrumentalmusik och så gör vi ett helt program. Och hon är så hon är ekofeminist. Jag vet inte riktigt vad det innebär, men hon är ekofeminist. Det vill säga hon det är mycket miljö och natur och ja. Och det är i hennes poesi också i själva texterna. Ja, alltså de dikterna har inte jag tagit med som handlar om naturen egentligen, utan det är mest relationsdikterna och dikterna som handlar om, eftersom man ska ställa någon på scen, va, så är det ju inte bara sång som man gör, utan En sångare ställer sig på scen, en musikdramatisk sångare ställer sig på scen och de är subjekt eller objekt så att säga. Man måste liksom ge dem någon sorts polarisering även om det bara finns en person på scen. Mm. Alltså, där är en med faktiskt. En finns till pyttesmå sniglar, vad heter det? Den är med. Alltså, en finns till pyttesmå natursång. Sniglar? Heter den så? Nej, det heter en finns det pyttesmå, vad heter det? Nej, nu har jag glömt vad den heter. Bara för att det är lite stressat. Då är det lugnt. Jag tror att vi kommer upp på Folkoperan i september. Om corona vill. Hoppas. Hämtar du mycket inspiration just av poesi? Eller vad kan kicka igång liksom skapandet? Alltså, det är olika. Alltså, poesi kan vara det. Poesi kan också vara gräsligt trist när det är dåligt. För när man var mer så här kavat så sa man ju alltid att inspiration är bara larvig romantik. Men det är det. Är det så för dig att du mer har liksom hårda rutiner och då blir det att man skapar? Ja, det kan man säga. Jag skriver alltid på förmiddagarna. Alltid gjort det från så här 8:30 till 1 någonting. Och så blir det inte mer.
oftast. Och det är enormt, jag har aldrig tänkt, alltså jobbar man själv och har plötsligt möjligheter och resurser på något sätt och ska bli färdig med någonting, så är det världens bästa källa för att skapa bra rutiner i ens liv som passar in själv. Jag vet konstnärer som jobbar hela nätterna, som börjar klockan 11 på kvällen, så det är inget konstigt. Det är, man skaffar sina egna begränsningar på något sätt. Men det låter ju som att man har en fräsch hjärna. Man vaknar så går man liksom lite från blankt papper, stiger man upp och börjar. Jag går ut och går en promenad och tittar på alla småbarnen som är på dagis. Det kunde vara helt underbart, och sen går jag hem och jobbar. Så är det när det är som bäst. För visst jobbar du själv? Det är liksom din arbetssituation är att du gick till biblioteket och hittade fräna dikter som du ville tonsätta. Och sen så går du liksom hem i din grotta, ner i studion liksom. Jo, eller grottar du ner dig? Då går jag hem till den här grottan och utkommer någonting. Och gör, det är lite konstigt. Sådär. Jag har försökt skriva med andra som inte heller kan skriva med andra. Så det är liksom, men text går bra. Då kan man jobba. Men två kompositörer, det kan vara knepigt. Jo, visst, så är det. Alltså, jag har absolut ingen som helst problem med att sätta mig ner och skriva musik. Men hur håller du inspirationen uppe när man, alltså när man sitter och jobbar mycket själv, som du gör, i alla fall när du skapar? Ja. Det känns ändå som att du är väldigt social. Hela det här paketet med att sitta själv och det bygger ju mycket på att man har ett levande kulturliv runt sig. Alltså. Ja. Att man kan sitta i en lägenhet eller någonting och höra ljuden utanför när barnen leker någonstans långt bort. Att det räcker ju som... Det blåser i en liv liksom. Så att så där isolerad är jag inte egentligen. Men menar du att du hämtar liksom energi från när du hör barnen utanför? Att det är liksom... Ja, eller ja, barn, man hör människor liksom. Så här. När det liksom är ett liv runt en. Alltså. Inte kaos, men liv. Vad intressant. När jag hör grannarna, då sätter jag in typ öronproppar och bara... Låt mig vara. Ja, men du bor i lägenhet, det är alltid en fara. Ja, nej, men det kanske är det. Så här ska det vara så här i 2 veckor nu. Liksom, ja, exakt. Dygnet om. Skapa till 100. Skapa till 100. Men jag har en pärm här inne med refuseringsbrev. Någon dag ska jag publicera det. Är det sant? Från hela din karriär? Jag kan säga så här. Egentligen är den pärmen mycket viktigare än det man har gjort succé med. För där finns ett par refuseringsbrev som är riktigt bra. Saftiga, roliga, svepande, elaka. Men han hade helt rätt, den där skivbolagskillen. Han hade helt rätt. Bra, du behöver. Det måste man ta. Det måste man ta. Gräv inte ner där. Gå in och gråt och så fortsätt. Alltså man kan inte gräva det, den där gropen åt sig själv som man så lätt gör när man sitter hemma. För därför har jag grubbelförbud när jag arbetar. Jag får inte grubbla. Det vill jag också införa i mitt... Ett grubbelförbud består av att glöm alla gamla oförrätt. De har hänt. Gå vidare. Anklaga inte din omgivning för alla gamla sura... Vill du starta ett grepp? Vi har levt ihop snart 40 år. Man kan plocka upp vad som helst och gräla om, naturligtvis. Som kom förr. Hur enkelt som helst att starta ett krig. Liksom. Men det är det man vill ha. Va? Alla så ser ju relationer ut. Det blir alltid saker över som man inte är överens om. That's it, liksom. Det är ju ett val man gör. Om det inte rör sig om väsentliga saker. För man kan sänka sig, det vet jag. Man kan liksom, varför inte jag stå typiskt? Alltså, det blir så löjligt allt det där, va? Det blir så fånigt. Men det finns hos alla, ett sånt drag, såklart finns det. Va? Men om jag inte sätter stopp för det... Det är väl lite också att man städar bort den här inre kritikern. Den inre kritikern kan ha andra uppgifter. Den inre kritikern måste vara med, men han kommer in, eller hon kommer in senare. Eller i ett annat läge. Men den här riktiga surkarten, den ska bort liksom, det funkar inte. Men har du liksom någon stoppknapp eller har du någon metod för det? För jag antar att nej, grubblaren kanske ändå har stuckit in sin nos någon gång liksom. Vad gör du liksom för att skjuta bort den? Idag blir jag ganska lätt av med den, men när jag var ung var det inte så. Det var mycket mörkare ögonblick.
Och det är utifrån det jag har lärt mig att man kan ju odla det där till oändlighet tillsammans med andra som också har en sån där grubbelnisse på axeln. Va? Så kan man bilda ett litet sällskap. De möter ju varandra på Facebook idag. Ja. På internet. Och de har kontakt med varandra. Men liksom, det hjälper inte. Va? Skapa till 100. Skapa till 100. Du skrev till oss inför den här intervjun och sa att just att du hade funderat kring kreativiteten i begränsningen. Ja. Vill du berätta vidare kring vad du hade funderat på? Ja, men när du bara har en marimba, ett par plåtburkar och en ostämd gitarr, då måste du göra musik utifrån det. Mm. Alltså det finns en sorts väldigt fin... Om du ska göra något nytt av det där, något helt annat. Mm. Vända upp och ner på det och tänka om. Eller. Och jag tycker det är rätt fint med den här begränsningstanken att du får en operabestämning. Det är 5 musiker. Men du vet ju att det är en karmanformat. Alltså du har det format. Du kommer inte längre på den sidan. Och det kan till och med vara så mycket begränsningar så att när du är färdig med det här och vi ska repetera det här, då är det så här många repetitionstimmar du har. Och det får avgöra komplexiteten i viss mån i musiken. Mm. Så man till exempel skriver filmmusik, då är det ju så att du har one session på 3 timmar och du ska spela in 40 minuter musik från bladet direkt med symfoniorkester. Då kan man inte skriva vad som helst. Alltså det beror ju på hur bra orkestern, men du kan inte skriva vad som helst. Nej. Snabba löpningar som måste repeteras om och om igen. Nej, glöm det. Man får hitta andra sätt att lösa. Man får vara väldigt påhittig. Det är kreativ. Wow, ja, det tänker man inte på. Alltså, jag tänker du måste ju ha väldigt så här, god kännedom också. Jag vet inte, spelar du något instrument, Thomas? Ja, jag låtsas att jag gör det. Det har helt slammat igen. Alltså. Och dessutom höll jag på att mista mitt lillfinger i cykelolycka här om året. Va? Nej! Så att, jag spelar inte så bra heller. Men det sitter kvar. Och nerverna är kvar. Jag hade tur. Ja. Men det var ett stort hål här. Oj, i handen. Oj, liksom hängde. Oh, vad läskigt. Det är tvärflöjt, klassisk flöjt från början. Klassisk gitarr. Okay. Och alla möjliga sorts gitarr. Saxar så småningom. Och blås, mer blås. Men sen finns det ett annat trick också. Om vi pratar om begränsningar. Det är att man tar ett instrument som man inte kan. Just det. Och skriver på. Mm. Och man liksom hasplar sig fram och det låter för gräsligt och dragspelet läcker eller alltså man kan sådär. Man kan faktiskt jobba ganska bra på instrument ibland som man inte kan. Men hur viktigt för dig om du får ett beställningsprojekt, hur viktigt är det att du får liksom de här ramarna också så att du vet att vad det är du ska göra? Oftast kommer ju en beställning, oftast får man ju en beställning för frågan. Utifrån, antingen utifrån en institution som frågar och då finns det de resurserna som finns. Eller så är frågan att man själv har idén, vilket är det vanligaste. Och då går man till någon som man vet kan. Och då finns det, ska vi göra det här med symfonietan? Det är 30 minuter långt ungefär. Och det kräver ett par dyra solister eller en solist eller två. Eller vad har vi råd med? Ja, vi kan ta så. Och så får man dela där och se hur långt man kan gå. Mm. Och jag menar, det kan ju vara bra att någon sätter begränsningar. Nej, du ska inte få 17 tubaspelare på den låten. Det får fan räcka med 15 nu. Ja, just det. Jag gillar det där med att det finns ett tak också för vad man kan göra. Jan Löv, ni vet, tecknaren, den är underbar. Mm. Just det, som har skrivit om Äpplet, va? Just det. Oh, ja. Den är. och han sa det, en konstnär ska aldrig göra någonting han eller hon inte klarar av. Mm-hmm. Väldigt intressant, tycker jag sagt. Men jag förstår under texten vad han menar. Vad menar han då? Han menar att man gott kan utmana sig själv, men man ska aldrig gå ut på sådana här områden där man inte klarar någonting. Och det gör ju alla ändå, va? Men det finns, han bjuder åt motstånd, han är sådär stabbig och konservativ. Och i hans animerade filmer så rör sig folk i ultrapid och säger 3 ord i minuten. Så här, han är skithäftig. Jag är stor beundrare. Men känner du att du inspireras av att ha en press på dig? Ja. Att leverera? Ja, en deadline är alltid... Den smakar alltid. Man måste älska ljudet av ett förbipasserande deadline. Det är helt underbart.
Alltså, oj, det var ju nu jag skulle vara klar. Precis, helst vill man ju höra den komma, liksom, inte när den passerar. Ja. Skapa till 100. Skapa till 100. Ska vi gå in på början? Barndomen. Ja, men exakt. Åh, herregud. När börjar allting? Min pappa var ju fritidsjazzmusiker, deltidsmusiker. Alltså den här rörelsen som fanns under swingtiden när drängarna, alltså pågarna från landet i Skåne flyttade in till stan, köpte sig en vit smoking och blev jazzmusiker. Mm. Och det är så flotta bilder på dem, va? Det är liksom... Och det är vita smoking, så det är sångerskan i glitter, urringar. Det är så flott, va? Det är så... Och då var det faktiskt så att min pappa berättade någon gång på en söndagsmiddag på 70-talet berättade han, jo, det var då jag spelade med Charlie Parker. Så min pappa har spelat med Charlie Parker faktiskt. I början av 50-talet så kom amerikanska artister från USA, som alltså, ofta svarta musiker, som tyckte det var så jäkla jobbigt i USA med rasism och allting. Och då kom ju flera stora artister som de lokala banden kompade då. De kom ju ensamma, Charlie Parker, Toots Thielemans och alla var. Och det var ju, måste vara skithäftigt för farsan, tycker jag. Ja, gud, han ja. Har ofta pratat om det. Men så då hade du alltid musiken? Musiken kommer från honom då? Ja, det kan man säga, va? Och från farfar och så. Alla spelade, men det var inte något stort musikliv hemma av någon mystisk anledning. Men vad hände med dig då? Hade du börjat liksom plinka på något eller liksom börjat... skriva någon musik eller... Nej, jag började med att spela gitarr. Min pappa lärde sig att spela gitarr samtidigt, mycket pedagogiskt. Så vi lärde oss tillsammans med pappa. Så gick jag över till kulturskolan. Och så gick jag från en jättebra gitarrlärare som ville att jag skulle bli klassisk gitarrpedagog. Och det ville jag inte, men det är en annan femma. Kul att du vill det, det vill inte jag. Ständigt i uppror på något sätt. Utan att man skulle gå sin egen väg. Och när man, då som jag är uppväxt i, och nu ska ni höra det här, i betongförorten, så är det så att det där var inte så att det stod ett piano hemma. Va? En ganska proletär omgivning. Va? Och sen började jag med rockband och turnerade i Norden. Mm-hmm. Och då lirade jag ju flöjt och blås och sånt. Och då bodde vi i Malmö och så spelade vi i Köpenhamn hela nätterna på helgerna. Mm. Och vi var ju liksom 18 år. Va? Vi var ju så oskyldiga. Alltså, liksom, hela det där syndiga rocklivet fanns i Köpenhamn, men det vågade vi inte närma oss. Här är liksom fem väldigt oskuldsfulla pojkar från Malmö. Vadå, ni var på något sånt snällt ställe? Som... ja, just det. Slumturnéerna är också väldigt danande. Slumturnéerna, vad är det ni kallar dem? Det är slumturnéer, de är helt, det finns inga säten i bilen till exempel, va? Utan det är bara en madrass, va? Alla bara sover. Och någon stackare fick köra också. Men att gå därifrån till att jobba med musik på heltid, och så ganska exklusivt ändå som jag har gjort, det är inte, alltså det tog 10 år för mig att bestämma mig överhuvudtaget. Jag gick igenom allting. Jag sökte in på musiklärarlinjen, jag kom in, jag hoppade av. Jag liksom sökte in på den linjen och hoppade av och så vidare. Jag hoppade av allting därför att jag kunde inte bestämma mig helt. Vet ni vad en kompis sa till mig? Nej. En regissör jag jobbade med i Norrland där jag var teatermusiker. Han satte fingret i bröstet på mig och sa, Thomas, du måste sluta waila och tveka på om du ska skriva musik eller bli musiker eller något annat. Va? Gör så här. Ge det 10 år. Sen kan du bli lärare eller vad som helst. Men ge det 10 år. Lyckas eller ta det inte så förbannat personligt om det går åt skogen. Mm. Det var väldigt bra sagt. För så gjorde jag. Efter 3 år var jag övertygad om att jag skulle fortsätta. Ja, men det var faktiskt ett konkret råd. Mm. Så här, du var inte så liksom känslosam i detta. Utan, med så mycket liksom inspelare och dåligt självförtroende och högfärd och allt konstigt man håller på med. Utan... var rakt mot dig själv. Det här gick inte så bra. Jag söker in till något annat. Och då blir man ju mer orädd också. Precis. Mm. Exakt. Va? Ska det göras så ska det göras som orädd så att säga. Mm. Och det är nog ett av de bästa tipsen jag har fått yrkesmässigt. Alltså, han var så bra när han sa det. Mm. Alltså, han snackade inte sådär jag tror på det. Nej, det var inga sådana ord alls. Utan rakt bara. Ge det den tid det ska. Yeah. Mm. Men vi ger den här podden 10 år då. Ja, 10 år. Nu kör det tycker vi. Jag, 10 år. Men sen då när du hade börjat, ska vi säga kompositör,
banan. Så hur hittade du din stil? Det var faktiskt filmmusikens fel. Att jag hittade, alltså det dagen, alltså när man måste skriva väldigt mycket på beställning under väldigt kort tid. Man måste skriva för instrument som man inte kan. Man måste göra hela tiden utmanas. Imorgon har du studio, du måste spela in. Det kommer en stråkkvartett imorgon, du har aldrig skrivit för stråk. Det kommer Sveriges bästa stråkkvartett. Åh oh, herregud, vad ska jag göra? Det var så. På det sättet. Så det blev en sorts liksom, det var otroligt roligt och häftigt och spännande. På tusen olika sätt. Men jag kan inte säga att jag var speciellt kompetent i början. Det var mer vilja än kunskap. Men learning by doing är inte så fel, va? Så att jag gjorde jättemycket sån här musik till olika tv-program. Och på den tiden tittade liksom alla på samma kanal. Så jag kunde komma hem. När jag hade flyttat till Stockholm så kunde jag komma hem till mitt 10-våningshus där jag växte upp. Liksom. Och då kunde grannarna komma ut och säga, åh gud, den där musiken hörde på tv. Och det var ett program som hade gått klockan 2 på dagen. Liksom, som när barnen hade haft på tv. Och så. Alltså, det var fast så mycket närmare liksom, action till vad man gjorde. Det pös inte bara iväg någonstans på någon streaming-sajt eller något sånt där. Så det, idag. Alltså, det måste jag säga, det var rätt häftigt att man kunde få reaktioner och recensioner och reaktioner från publik och media. Va? Det är stor skillnad. Idag kan man göra som min senaste platta, den har inte ens recenserats än. Och jag visste att det skulle vara så. Va? Att man lägger saker i gropen på Spotify så händer ingenting. Alltså. Det finns miljoner ospelade låtar på Spotify. Men du har i alla fall en härlig katalog. Om du tittar på min Spotify så är det en låt som ligger på topp. Det är den enda poplåten jag har gjort. Peggy Song. Och det är till ett tv-program som gick 1986-87. Hunden som log heter den. Ja, just det. Ja. Den är lyssnad på över miljonen och det är ju ingenting i Spotify-sammanhang egentligen. Men jag köpte faktiskt en flaska champagne när det gick över miljonen. Ah, bra. Det gjorde du racing. Verkligen. Ja, jag tänkte, 1 miljon, herre Jesus, det är jättemånga människor. Ja. Men du, jag tycker vi släppte den lite för tidigt med ditt sound. Tänk dig historien så här. 70-talet var mycket konkret när det gällde tv. Det var liksom de här naturliga hem till byn och allt. Det fanns ingen musik i det där. Liksom. Det fanns ingen... sättet att berätta fanns inte. Och så kommer någon och skriver musik i den där genren. Och då säger han allihopa, yes, jag fick jobba med alla. Och därför att platsen var ledig. Det kan vara så. Och då blev det mycket skriva och det var väldigt kul på många sätt och vis. Men den klangen växte utifrån det. De var renodlar på något sätt sin klang. Och det är ju en melodi, det är väldigt starkt melodiöst. Men en gång var jag i en intervju tillsammans med Sven David Sandström. Vi skulle ha konsert på samma ställe så vi var intervjuade av samma journalist samtidigt. Det var väldigt roligt. En annan kompositör ska vi säga för lyssnarna. Professor på musikhögskolan och en ikon i svensk musik faktiskt. Han var väldigt generös och han tittade på mig under intervjun och sa, Thomas, jag förstår inte hur du orkar pilla fram alla de här melodierna och sitta om och om. Jag är alldeles för rastlös. Jag skiter i det. För jag vet att skriver jag en melodi så låter det som någon annans melodi. Va? Jag får aldrig till det. Vad intressant. Det sa Sven David. Va? Ja, nej, men för det är väl en av det som du har svart bälte i, får man ändå säga, när man lyssnar på din musik. Man, de här Sunes jul och Sunes sommar som är nog som den som kanske är allra mest känd. Men det finns ju också liksom, ja, men när man lyssnar på din katalog så är det ju som att just de här melodierna, det kommer tillbaka från barndomen så här. Ja just det, den här julkalendern. Och liksom, den här, och... Det var mycket flashbacks. Ja, det var då du berättade en fantastisk sak för mig, Maja, som jag aldrig hade tänkt på innan du berättade. Okej. Är det du som har skrivit alla de här låtarna? Och så plötsligt är det en helt annan Thomas Lindahl som står fram. Ja, nej, men verkligen. Jag menar, det gick upp för mig liksom att så här, vad fasen, den här mannen som brukar vara på mina gympapass. Ja, ni måste berätta hur ni känner varandra. Exakt, vi känner varandra genom Friskis och Svettis. Och det är han som står där längst bakom flåsan. Han som står där längst bakom. Han är geniet. Han är ett geni. Ja, men det är det som är fantastiskt med Friskis som mötesplats. Att alla kommer i shorts och
t-shirt. Så, och det kan vara folk liksom jurist eller sophämtare eller något helt annat. Det, och man har ingen aning. För man känner bara varandra som så här, ja, men det är han i blå tröja som brukar stå där i hörnet. Och så morsar man och sen så börjar man prata. Så det är också som att som både Sunes sommar och Jönssonligan och Svarta diamanten hade vi på video. Vi hade väldigt, väldigt få filmer hemma på video. Så de som vi hade, de jävlar kollade man på. Ja, just det. Vad är det du som har skrivit det här? Det blir som när man är med småbarn liksom, och spelar samma kassetter om igen till sist, kan man strypa någonting. Men jag måste säga nu, när vi pratar om att det var ju Maja då som känner dig sen tidigare. Och ja. Men vi ska ha med Thomas. Och då så gick jag ju in och gjorde en snabb googling. Och jag måste erkänna att jag hade inte stenkoll på dig innan. Och jag blev precis lika så här bara, men herregud. Och hur har man inte vetat om det här? För jag har ju också sett Sunes jul och Jönssonligan och allt möjligt. Ja. Och det faktiskt började jag fundera på. För det är kanske lite så att om man är kompositör så är man lite av en doldis. Det är lite som att vara kameraman i en succéfilm, eller? Ja, det är det. Det är som att vara cinematographer, alltså att foto, alltså. Mm. Typ fotografer, skulptörer. Hur många känner du, Frida? Otroligt många. Jag menar, det är ju som en kultur. Jag har ju suttit mycket i såna här, eller inte mycket, men en del såna här hederspris-nämnd och stipendienämnd och så. Och ibland är det så att när det är hederspris, då gäller det alla genrer. Och det kommer upp namn som jag inte har en aning om. Alltså, som är, har gjort hur mycket som... Är det här som... Har de gjort det? Alltså det är, du vet, statyerna där och allt det där. Liksom. Ja. Det är ju helt fantastiskt. För kulturlivet har ju den. Mm. Det är stort. Det är gigantiskt. Alltså, och det spretar åt alla håll. Mm. Men hur känner du liksom inför det? Kan det liksom skava ibland att... Du har liksom gjort de här jättemånga fantastiska grejerna i decennier och så är du ändå en doldis. Är du liksom bekväm med det? Gillar du det? Eller? Jag tycker ju att det man har att leverera ska det vara det pretentiösa och inte jag själv. Mm. Jag behöver inte liksom den pretensionen. Men det har ju inte alltid varit likadant. Utan det var ju mer på den tiden. Men jag har ju alltid tackat när de har frågat om de får komma hem och göra det hemma hos och sådär. Alltså då skickar jag bara på min fru på dem. De var slakta dem. Jag har faktiskt varit melodiradioproducent på P3. Det var så jag hamnade i Stockholm egentligen. Jaha. Mm. Jag sökte ett jobb nämligen på radion som melodiradioproducent och kom till Stockholm på sommaren någon gång, 79 var det väl, eller något sånt där, efter en massa långa turnéer. Så. På den tiden hade man gubbar som satt i rum och rökte och löste korsor och gjorde melodiradiotimmar. Men sommarvicken, det var ju de där originella, det var musikerna som kom in. Det var Janne Forsell, det var Monica Zetterlund, vickade och alla möjliga var där liksom. Och det var rätt kul sådär, man träffade folk. Och ny i Stockholm. En kompis hade jag i Stockholm. Men och sen har du stannat kvar efter det? Sen stannade jag kvar, ja. Jag tror också, om man ska tillägga någonting till det kreativa varseblivandet så att säga, så kan man säga att jag tycker man måste göra en resa. Jag tycker en resa, den kan vara mental eller, men man måste göra en resa. I alla fall så att man inte bara är kvar där man var. Man kan åka tillbaka sen. Det gör ju alla islänningar till exempel. Man åker alltid hem för att säga. Fast att de lever i Hollywood och sånt där. Så säger de upp sig och åker hem. Men menar du alltså en fysisk resa också för dig? Eller tänker du att det är en kreativ resa som man måste göra? Alltså någon slags utvecklingsresa? Ja, men du måste utsätta dig för någonting i alla fall. Mm. Som gör att du gör ett val. Det kan vara en resa, det kan säkert vara något annat också. Mm. Men ofta formulerat som en resa. En regissör jag jobbar mycket med, vi reste aldrig tillsammans, men vi gjorde små liksom, interna resor. Vi gick på konserter och vi liksom, använde väldigt mycket tid tillsammans innan vi började jobba för att liksom, läsa och komma fram till saker och ting. Det var också en sorts resa. Va? Då kommer man ju tillbaks på något sätt som en ny människa, fast man har allting med sig. Va? Mm. Det konstigaste är när man reser riktigt långt eller man reser ensam och
Man har ett syfte, man ska någonstans, man kanske inbjuder någon så här, och man reser, och så brukar jag ibland stanna kvar en vecka extra. Och bland annat var jag just i Sydafrika, där jag stannade kvar en vecka själv. Och det är lite jobbigt att vara i Sydafrika ensam. Ja, man är väldigt dum i huvudet som vit, man fattar inte vissa saker, liksom allt det där. Men det är som att man försvinner ut i världen, man blir en ingen. Man har inget namn, det är ingen som känner en, man vet inte liksom. Man blir totalt, man är så ensam så att det är inte klokt. Och det är väldigt häftig upplevelse faktiskt. Mm. Jag känner att man öppnar sig för upplevelser av till exempel konst och sånt på ett helt annat sätt. Det finns ingen vardag som man måste sköta på något sätt. Det finns ingen, man behöver inte försöka sköta någonting. Mm. Det är nästan ett barnsligt tillstånd alltså. Mm. Men komponerar du det? Skapar du liksom i dem när du gör sådana resor? Eller är det, samlar du mer inspiration för att du kommer hem liksom? Eller? Ja, jag var då och lyssnade på mycket afrikansk musik. Men visst, jag samlar ihop tankar kring det, hur man liksom, det är påverkande. Jag kan åka hem till Malmö idag, gå ut på stan, gå på kallbadhuset ut i Öresund och sånt, och träffa precis samma människor som jag satt där och pratade med för 40 år sedan. Liksom, inget har hänt. Om samma sak. Det är liksom, det är nästan som en film faktiskt. Men du har ingen dragningskraft att flytta ner igen? Nej, jag har mitt stamträd här, min flock här. Den finns här. Skapa till 100. Skapa till 100. Frida, ska vi ta dina fria frågor? Hjälp! Jag är poddens wildcard. Och då har jag en fråga. Vad skulle du göra om du inte höll på med musik? Jag skulle troligtvis vara arkitekt. Mm-hmm. Det är mycket spännande och jag var mycket nära att söka. Mm. Och jag hade naturligtvis kommit in och hoppat av. Precis. Men jag faktiskt så tycker jag fortfarande att det hade varit ett väldigt bra val. Mm-hmm. Jag är oerhört förtjust i den stelnade musiken som man kallar arkitektur. Just det, har du någon annan passion annat än musiken? Kärlek såklart. Om du pratar passion. Alltså. Och där kom vi in på privatlivet. Ja, jo. Men kärleken kan också vara omfattande till världen och allt möjligt sånt där. Jo, jag bakar på min fritid. Jag bakar surdegsbröd och bakar allt bröd som äts här och delar ut till alla möjliga. Och knäckebröd och spaghetti. Jag bakar det mesta liksom, för jag gillar det. Wow. Jag bor i Årsta, om du har vägarna förbi. Ja, just det. Vad är det konstigaste du hämtar inspiration från? Ja, tyska. Att vara i Berlin. Jag har inte varit där på länge. Men... Och min Siri pratar tyska. Ja. Till skillnad från en gäst tidigare som sa att hennes franska, Siri pratar franska. Har du varit i Tyskland och så blev det så? Jag satt igång henne på tyska där, för att jag tycker att då får jag träna min tyska hela tiden. Aha, vilket, det är ett väldigt intressant sätt att träna språk på. Ett lifehack. Ja. Vad är det viktigaste i ditt liv just nu? Lille Herman, som mitt barnbarn heter. Det är kärlek. Man blir väldigt, man blir lite sådär konstigt. Man tänkte för att man tittar på äldre människor så, gud, alltså, de tycker bara om sina barn. Barn är så tråkigt. Och så plötsligt när man har barn, man får säga, gud. I vissa tider så bara blir folk sjuka och dör ju. Och det är ju inte så kul. Medan den kommer småbarn, det är väldigt roligt. Och så tittar man på den där ledningen så tänker man, nu ska han gå igenom allt det som minst som jag själv har gått igenom. Skapa till 100. Skapa till 100. Jag tänker, du har ju skrivit väldigt mycket musik och liksom för filmer och föreställningar för barn. Ja. Och jag blir liksom lite nyfiken på om du går till väga på något annat sätt när du skriver för barn än för vuxna. Ja, alltså någonstans måste jag ju liksom kalla fram den här 7-åringen inom mig själv. Man måste på något sätt också skriva in så att det finns en möjlighet för de som ska göra det att ha en viss frihet. Va? För då blir det mycket bättre så det inte blir så stelt. Va? Så att man liksom är mån om att de som gör det här, de artister som gör, de sångare som gör det här, att de kan faktiskt få hitta på rätt mycket kul själv och improvisera runt saker. Men det har inte alltid mottats med
världens största glädje från teaterledningar. Därför, därför att operavärlden är inte van vid improvisation. Det finns ju liksom inte. Blir det liksom en annan form av melodier eller blir det ett annat resultat? Ja, det blir det. Det blir det alltså. Jag vet att en del uttrycker det så här med att man skriver sin vanliga geniala dödsvåra musik och så fattar barnen ingenting. Och så, det har jag varit med om ett par gånger. Därför att barn är så öppna, de förstår att barn är inte alls öppna egentligen. De kan vara ganska liksom hårda kritiker. Ja, alltså de kan vara förutbestämda för, alltså det, man måste fånga in dem liksom. Och det är de ju lätta på att göra alltså. Men det är inte säkert att de är så himla öppna egentligen, va? Det, jag tycker att vuxna människor ska konsumera mycket mer barnkultur än vad de gör. Därför att det finns väldigt mycket bra svensk och barnkultur, det gör det alltså. Det är bra historia och bra böcker. Och går man ut i Europa och tittar till exempel på tysk barnkultur, alltså det är ju hisnande vilka illustratörer det finns. Mm. Så om vi som skriver musik ens kunde komma i närheten av det där, så skulle jag vara jätteglad. Och det är spännande. Det är den man ska låta sig inspireras av när man ska göra sån musik. Va? Mm. Inte av vuxenvärldens krav, det är något annat. Skapa till 100. Skapa till 100. Alltså operavärlden är ju väldigt konservativ. För att inte säga råkonservativ. Man kan bli väldigt trött på det där. Den här eviga liksom, stabbigheten. Men samtidigt så finns det en fantastisk professionalitet. Otroligt professionella människor. Alltså. Jag har sällan träffat så mycket professionella människor som på Kungliga Operan. Alltså. Alltså, jag måste säga, det är helt ljuvligt. Alla är vrålduktiga liksom, och bra. Och så där. Men det är en väldigt speciell miljö. Mm. Alltså det är både en fabrik, också liksom en väldigt stark bildningskraft i kulturvärlden. Mm. Det är fantastiskt när det är bra, så är det fantastiskt. När det inte är bra så är det inte alls bra. Därför att det blir pretensionen på något sätt dubbel. Va? Så att det. Jag var inte alls en operafreak som barn och ung och sådär. Det dök upp någonstans i 35 och sådär att jag plötsligt bara drabbades av vissa sångare och sångerskor liksom och vissa verk och så. Och där är det liksom på något sätt, då fastnar man där. Va? Det här måste jag göra. Jag måste göra en opera. Ja, så det var du som sökte dig dit liksom ändå till operavärlden? Ja, jag fick frågan faktiskt från Göteborgsoperan då. Och deras lilla scen om att skriva min första opera. Min första opera var ju inte bra naturligtvis. Det är aldrig. Va? Mm. Vi står ju på varandras axlar. Och det är en stor skillnad mot förr och idag. Att man kunde kanske förr, om man var enveten och tjatig, ha längre uppstartsperiod än vad man får idag. Va? Ofta finns det liksom ett krav, ett outtalat eller uttalat krav på att om man inte gör succé på första så är man out. Mm. Det är liksom. Bergman gjorde väl 6-8 filmer innan det blev något riktigt bra. Symfoni 1, 2, 3, 4, det är säkert jättebra. Men vi går till 24, det är mycket bättre. Liksom. Ja. Alltså det där liksom att vi står på varandras axlar hela tiden. Och det glömmer man ofta. Att man är över kunskap och erfarenhet. Och trots att man tror att man uppfinner allting själv så är det ju redan uppfunnet, tyvärr. Da, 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 da. Har du något favoritinstrument som du märker att du alltid vill slänga med? Det instrument som är favoritinstrument, det är det som man jobbar med just nu. Liksom. Det som man skriver för just nu. Mm. Och det har ju varit saxofoner. Och saxofoner är lite speciellt. För det kan lätt bli cirkusorkester av det där. Att de kan spela vad som helst. Stockholms saxofonkvartett är nog en av världens bästa i sin genre. Och de spelar väldigt mycket ny musik och de är fruktansvärt bra. När man skriver ny musik så är det väldigt, det är en del musiker som verkligen vill ha virtuos musik. För det är muskler, det är liksom svarta notsidor. Och liksom, lite teknikuppvisning liksom. Ja, det ger en viss kraft liksom att spela virtuos. Ja, och flera med mig vill inte alls skriva virtuos. Utan istället för att skriva någonting som folk beundrar så skriver mycket heller något som berör. I så fall, om det är möjligt, om jag får välja. Och det kan bli en lite besvikelse för musiker att det här är ju så enkelt att spela. Men jag vill höra
världsmusiker spela enkelt. Mm. Det är liksom rätt intressant värde, va? Att man är så fruktansvärt bra. Man kan spela alla triljarder och triljoner som finns. Men kan du spela en vaggvisa? Ja, det kan de ju alltid. Men då är det, och de gör det ju naturligtvis bäst. Det är väldigt intressant. Alltså. Men det är ju, tycker jag, i det enkla som det är genialiskt. Ofta. Ja. Det är det enkla. Oftast är det så. Mm. Ja, det finns ögonblick. Ja, jag tycker det också. Jag tycker det finns ett sorts värde där. Alltså, som man inte får glömma. Man får inte heller glömma någonting som man ofta gör i det moderna musiklivet idag. Alltså de som skriver contemporary, vad heter det? Nutida musik heter det. Som ofta glömmer mottagaren på något sätt. Alltså det här kommunicerandet. Jag kan sakna vissa känslor hos nutida musik. Det finns en stor tradition av liksom lite kyla sådär, va, som är lite tråkig. Och jag har alltid haft en stor beundran för Igor Stravinsky. Mm-hmm. Det kan låta fånigt, men det är en fantastisk konstnär, alltså, som faktiskt förändrade musikens värld fullständigt 1913. Alltså. Och hans generationskamrater då, alltså Prokofjev och Shostakovich och det gänget. På den tiden var det ju så, det fanns ju ingenting att göra. Alltså, på den tiden var det ju så i gamla Sovjet att när han hade liksom uruppförande av en symfoni, då gick den på radio, då lyssnade hela Ryssland. Alltså, på hela symfonin. I arbetarbrigader. Alltså, det är helt otroligt. Alltså det var ett uttryck, det var en berättelse som man åhör. Det är jag mest fascinerad av, att man kan skriva musik. Bara musik, ingen sång, ingen dramatik. Som är en berättelse liksom, på något sätt. Vad det nu är för berättelse. Ordlös. Och det är väldigt fascinerande. Men det här med att beakta mottagaren och liksom försöka förmedla något, en känsla eller något budskap eller något, det känns ju också på ett sätt väldigt i tiden. Fast alltså att det har liksom gått varvet runt kanske, att för att idag måste du göra på mottagarens villkor, eller liksom i alla fall du kanske inte måste, men många gör ju det just för att det är sån sanslös konkurrens att du måste kanske nå fram på något sätt för att inte försvinna i Spotify-hålet liksom. Ja, precis. Tänker du exakt så liksom, ja. Eller hur tänker du kring det? Jo, om du inte gör som du säger, så om man inte gör som du säger, så kommer man att hamna i en genre som ingen lyssnar på. Mm. För så är det ju med den nutida konstmusiken, är ju längst ner på näringskedjan idag, så att säga. Den genererar inga pengar, den genererar ingen publik, alltså nästan inte. Och det är naturligtvis en jättesvår fråga. Och jag kom på en fråga. Nu när ni sa mottagare, när du skapar, oberoende vad det är du skapar, har du ofta en tydlig liksom mottagare som du skriver och skapar för? Jag förstår. Ja, det är, alltså, egentligen så är det så att man kan ju inte skriva någonting annat än det man vill höra själv. Nej. Man själv är mottagare. Man kan inte göra det egentligen, men man kan ju ställa sig in för man vet att det är lönsamt eller någonting. Liksom. Fast jag tycker det där är väldigt intressant. Alltså just att jag har ju valt en bana som inte är konstnärlig utan gör kreativa saker som är mer kommersiella. Alltså att det har ett tydligare, liksom, en tydligare funktion kanske. Eller mer direkt funktion ska jag säga. Och jag tänker att mycket i det är att jag tycker att det är mycket lättare att hitta motorn i. Liksom, och också därmed lusten kanske i att någon behöver det här. Nu har ett pussel här och det saknas den här pusselbiten och den kan jag lägga dit. Och då finns man i ett sammanhang på ett annat. Jag blir väldigt imponerad när du säger att du går så där, har egen inspirationsdag på biblioteket och går och kollar bland alla böcker och bara hittar ditt nya projekt i en bokhylla och liksom sen verkställer det och skapar någonting utifrån det. Alltså jag tänker att det krävs en sån mycket större motor i det. Och så här, men och det handlar det om att det är du själv som är mottagaren eller liksom vad är, var fan kommer motorn ifrån? Ja, just det. Ja, nej, men alltså motorn ligger i lusten när det liksom, den lever sitt eget liv så att säga. Ja. Den där boken man hittar, tar fram, eller den där texten eller vad det nu handlar om, så att när den lever sitt eget liv plötsligt i min hjärna, och det är samma tillstånd som när man är ute och reser helt ensam och inte behöver, när man kan liksom befria sig
Och min fru brukar säga att en av mina starkaste förmågor genom åren har alltid varit att jag kan isolera mig från allting. Mm. Och det må anses vara en mycket specifikt manlig egenskap sett till att någon annan sköter allting runt om. Liksom. Ja. Mm. Du går ner till din källare. Ja, man går ner till sin källare och så är helt isolerad och kommer ut och är jättekonstig. Och är liksom... Men det är ju liksom det som är motorn. Alltså där måste man vara. Och jag tycker det är liksom nästan det allra roligaste ögonblicket. Mm. Egentligen, om jag ska vara riktigt ärlig. Mm. Sen måste man skriva en massa musik till det här. Mm. Alltså, det kan vara lite träligt. Alltså, skriva kontraktet är ju naturligtvis alltid roligast. Men sen går man hem och får huvudbry. Just det. Skapa till 100. Skapa till 100. Finns det någonting som var bättre förr med komponerandet? Jag tänker snarare så här. Vad är viktigt? Nu är viktigt. Och det som nyss var. Naturligtvis ska vi ha en historia. Men det gäller ju, och det gäller ju kanske framförallt när man blir lite äldre. Jag har alltid trott liksom att man bara fortsätter. Och det gör man. Alltså även om man så småningom blir riktigt gammal och ingen vill ha en, så fortsätter man ändå liksom på något vis. Man har alltid hållit på. Och det beror ju liksom på när man började. Om man började som barn, som väldigt ung, så har man liksom, så har det varit ett yrke, men det har också varit någonting som man bara leker vidare med hela tiden. Mm. När man är vid den tiden i livet och backspeglarna blir mycket större än vindrutan. Det var väl en fin metafor. Det var fint. Den hörde jag häromdagen. Och då är det faktiskt väldigt viktigt att det är framrutan som gäller. Mm. Mm. Och när folk kommer och säger 60, 65, 70 plus. Jag märker att många slutar och sådär. De tappar allt, de blir besvikna och så. Och pensionerar sig och försvinner in i tystnad och sådär. Och jag tycker det är roligt när folk håller på. Ja. Och så blir sådär gamla som Bosse Skoglund som dör när han är 85 och är en av de bästa trummisar jag någonsin har hört. Ja. Men tror du, är det för att inspirationen tar slut eller för att de känner att de är liksom avdankade? Liksom, varför skulle man sluta, tänker jag? Ja, det finns nog alla svar på det, va? Mm. Det finns nog alla liksom, jag kan tänka mig att man får inte så mycket frågor längre. Mm. Och när jag var 35, hur ofta ringde jag 80-åringar som skulle komma och spela piano? Det gjorde jag inte. Det är så att Sverige är väldigt, tycker jag, åldersrasistiskt på det sättet. Det är väldigt, till skillnad från till exempel USA och sådär, som är rasistiskt på alla andra möjliga sätt och vis, men inte just på ålder. Att där är liksom, det är ganska coolt förhållande till ålder, känner man. Mm. Att de är liksom, har lätt för att hålla varandra på något sätt, va? Som levande. Men känner du att du har liksom lusten i behåll om du liksom har tittat på att många andra trillar av? Och vad tänker du i så fall har varit nycklarna till det? Ja, jag har alltid varit ganska optimistisk. Jag är ingen sån här optimistfjant, men jag är ganska optimistisk i min inställning. Liksom att jag var så dyster när jag var ung, det räcker. Du liksom passerade det då? I far. Alltid svartklädd. Allt det där liksom. Nervösa. Nej, så nu är det bättre nu i så fall. Skapa till 100. Skapa till 100. Om man vill bli som du, alltså filmkompositör, musiker, har skrivit för barn, film, allt som du har gjort. Var ska man börja då? Det är bara att söka. Söka, söka, söka. Och jag känner, ibland kan jag tycka att eftersom jag inte själv kommer från medelklassen, så kan jag säga att människor som kommer från medelklassen är lite väl lata alltså, emellanåt när det gäller. Det är en hård kamp att ta sig fram i en sån här business. Och det är väldigt viktigt att liksom skicka till alla som man vill jobba med. Gör bort dig. Tveka inte. Var inte rädd för att höra av dig. Hej, jag skulle vilja. Kräv ett svar. Så vad är ditt bästa tips för att bli kreativ? Det är att tänka från helt andra vinklar. Alltså från helt annat håll. Tänk om musiken inte är så. Jag tycker man ska vända på den och styra in i den. Eller upp. Alltså man kan hitta andra vägar att se på saker och ting. Utan att krångla till det för sig. Va? Och så humor naturligtvis.
Det måste finnas någon sorts glädje också med alltihopa. Jag skrev en gång ett stycke som... Jag fattar inte hur jag vågar. Jag skulle aldrig göra om det. Men det var för en 25-manna orkester och 6 solister. Det ingår i en opera som heter Inte alla tjuvar kommer för att stjäla. Det är min favoritopera av mig själv, så att säga. Den jag gillar bäst egentligen. I den så är det ett gäng som super sig fulla. Och jag tänkte, varför? Ska jag skriva fyllig musik? Det är ju helt sanslöst jobbigt. Alltså. De blir döfulla. Hur gör man det? Då skrev jag så här. Då skrev jag ett stycke. Och sen tog jag hela stycket baklänges. Mm-hmm. I noterna. Vilket var en synnerligen tidskrävande sak att göra på den tidens dator. Men orkestern hade fruktansvärt roligt åt detta. Han gjorde det, va? Han skrev ett baklänges stycke. Alltså det är sånt där som man kan snacka om på fikarasten, men som aldrig blir gjort. Men det lät för jävligt, rent och sant. Och jag tänkte, det där skulle jag aldrig göra idag. Det skulle aldrig försätta mig. Det var så plågsamt. Så det var. Men det var roligt. Det var fruktansvärt roligt. Humor kan rädda allt. Och nu ska jag renovera den där operan, för den ska eventuellt upp igen så småningom. Och då vet jag inte hur jag ska förhålla mig till detta ställe. Jo, du måste ju behålla baklänges klassikern här. Kanske nu. Kan sjunga sidled. Ja, just det. Man måste våga ta risken, va? Och det, då är man ju på gränsen till vad Jan Lööf sa, va? Att man ska aldrig prova någonting som man inte kan. Och så måste man ju göra det ändå. Tack snälla för att du ville vara med i podden. Ja, tack själv. Det ska bli kul att höra. Nu släpper vi ut dig från källaren. Ja. Ta hand okay. om dig. Hej då. Hej. Hej. Skapa till 100. Skapa till 100. Han är ju en hyvens kille, den där det Thomas. Det kan man säga. Vilket trevligt samtal verkligen. Det blev. Verkligen. Jag som inte ens gillar att resa blev ändå... jävligt sugen på att resa. Man behöver inte resa så långt heller, fysiskt. Nej, men exakt. Eller jo, jag blev sugen på just det där han pratade om, att man är liksom anonym. Japan, ja, varför inte? Mm. Nej, men att man får lämna allt. Nu går man ju så jävla mycket i sin coronakrets som är typ som sån här farbror Joakim som går runt i sitt kassavalv och har liksom gropar i golvet för man har gått för mycket på samma ställe. Men samtidigt har väl coronan också tvingat en att typ resa inombords? Ja, nej, men absolut. Ja, men det är kanske en bra grej att utforska framöver. Hur kan man resa mer? Men jag tyckte det var fascinerande att han jobbar så mycket själv och är så jättesocial. Och att han var så positiv. Ja. Och hade liksom var på 85 i skapar. Ja, nej, 87,5 faktiskt. Ja, 87,5. Ja, nej, men exakt. Och jag tänker att det måste vara nyckeln. Mm. Jag hade glöd. Ja, nej, men verkligen. Mm. Det är jävla life goals. Mm. Jag ska också ha glöd när jag är 68. Mm. Mm. Och när du är 99. Och då. I det här avsnittet så har vi dessutom fått bonus från... Thomas Lindahl och hans fantastiska musikerkollegor. Vi har fått lägga vantarna på en liten bit av hans senaste projekt med dikterna från Eva Kilpi, Stockholms saxofonkvartett och Linnea Andreasson på sång. Otroligt häftigt att vi får ha outsläppt musik. Nu kan den smyga ut lite i förtid på grönbete, bara för era öron. Och det här är alltså en föreställning som kommer gå upp i höst, hoppas man, när pandemin har släppt greppet på någon av de stora scenerna runt om Stockholm. Är man nyfiken på det så kommer det säkert information på Thomas Lindahls hemsida, skulle jag gissa. Njut nu av detta! Och det ständiga gnål.